Sådär, avgör om påståendet är sant och bevisa ditt svar. Tre på varandra följande heltal har en summa som är delbar med 6. Okej, det här blir lite mer komplicerat om talet ska vara delbart med 6. I uppgiften så löste vi om det skulle vara delbart med 3. Om ett tal är delbart med 6, då måste det vara delbart med alla primfaktorer som bygger upp det här talet 6. Alltså både 2 och 3. Så om nu det här stämmer så ska 3 på varandra följande heltal, om jag summerar dem, både vara delbara med 2 och med 3. Vi har ju tidigare visat att alla såna här exempel, 3 på varandra följande heltal är delbara med 3. Men frågan är alla också delbara med 2? Och här då räcker det med att jag hittar ett exempel när det inte är delbart med 6. Så jag tänkte faktiskt ta och titta på lite olika exempel. Om jag tar talet 1 plus 2 plus 3. Det här är ju 6 och det är ju delbart med 3, så det här är ju okej. Om jag hoppar upp ett steg till så har jag 2 plus 3 plus 4. Det här då, vad är det? 4, 5, 6, 7, 8, 9. Det här är lika med 9. 9 delat med 6. 9 genom 6. Det här blir, vad blir det här? 1,5. Ej heltal. Alltså den är inte delbar. Alltså ej delbar med 6. Sådär. Så här har vi ett exempel där det inte är okej. Om jag fortsätter. 3 plus 4 plus 5. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12, 12 delat med 6, det är okej. 4 plus 5 plus 6. 6, 11, 15. Här har vi ej OK. Så 15 går inte heller dela med 6. Så ganska snabbt så har jag dykt på 2 stycken exempel när det inte stämmer. Och det räcker med att jag hittar bara ett exempel när det inte stämmer. Så är inte påståendet sant. Och jag gjorde flera exempel bara för att visa det att det går ganska snabbt att hitta de här. Det finns väldigt många såna här 3 på varandra följande heltal som inte är delbara med 6. Så man behöver prova kanske 2-3 stycken. Men prova och gör på det här sättet att man provar 1, 2, 3 och så sen så ökar man första siffran med 1, 2, 3, 4. För att om jag skulle göra den där och den där, då skulle ju båda säga okej. Okay, och då skulle jag missa det fallet där det inte var sant. Då. Så ta och öka bara varje siffra med 1 hela tiden och titta. Ja, ni förstår vad jag menar. Lycka till!